Har du en bostad som står tom? Eller planerar du att hyra ut boyta som du inte använder? Hjärterum hjälper dig som privatperson att hyra ut hela eller delar av din bostad tryggt och säkert, samtidigt som du är med och gör skillnad. Det enda du behöver göra är att anmäla ditt intresse på vår hemsida. Sedan kontaktar vi dig och bokar tid för ett personligt möte där vi går igenom allt det praktiska. Därefter lägger vi upp en handlingsplan och du får ett kontraktförslag enligt överenskommelse. Vi matchar dig med en passande hyresgäst och står som mellanhyresvärd på kontraktet. Och sedan finns vi med som garant för en trygg och säker uthyrning under hela hyresperioden. Svårare än så är det inte. Så anmäl ditt intresse idag på vår hemsida. Välkommen till Hjärterum, ett samverkansprojekt mellan Göteborgs räddningsmission, Boplats och Göteborgs stad.